Här har vi nu då ett program som ska styra det här. Jag definierar då input value som ska läsa av pin P1 på microbit. Så bestämmer jag en gräns när fläkten ska börja rotera. Det betyder alltså vid en viss temperatur så vill vi att fläkten ska börja rotera. Och då måste vi ju först ha bestämt den här gränsen. Nu jag har bestämt den till 650 för det här experimentet. Men det här kan man då göra med det här första enkla programmet readP0 som vi har talat om tidigare. Sen kommer då en loop som läser av den här NTC-kretsens spänning. Om spänningen är tillräckligt hög, det vill säga vi har hög temperatur, det här input value är större än gränsen, då sätter man pin P2 till 1, det vill säga man sätter en spänning på 3,2 volt som går alltså till basen på transistorn. Det betyder att transistorn börjar leda och sätter igång fläkten. Om inte villkoret uppfylls, det vill säga det här ingångsvärde är lågt, det vill säga det är svalt, då sätter man pin P2 till 0 och därmed så stryps transistorn och fläkten stannar. Nu har jag då lite varmt vatten här och det här NTC-motståndet doppar jag i vattnet så här. Och direkt börjar fläkten gå, för nu överskrids det här gränsvärdet för temperatur och då startar fläkten. Och nu när jag tar bort den så kyls den av och då stannar fläkten. Och det här var möjligt att kunna driva den här fläkten tack vare att vi har en transistor som kan alltså leda en stark ström från kollektor till emitter men drivs bara av en väldigt svag spänning eller ström från mikrobiten via basen.